Då hälsar vi välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Leksand. Och det är Leksand som vinner här ikväll med 4-2. Björn Hellqvist, tränare Leksand. Vad säger du så här direkt in på? Ja, det har jag knappt hunnit tänka. Det gick snabbt detta. Men jag är såklart jätteglad för 3 poäng. Vi behövde verkligen det. Vi spelade bra senast mot Skellefteå. Fick väl lida lite för att vi har spelat förbannat dåligt i de 2 andra matcherna. Så att ibland är det så att man får förtjäna vinsterna också. Tycker första perioden är ganska jämn idag, men vi släpper till lite avslut in i slottet i första. Justerar det sen i andra. Andra perioden är bra, vi får utdelning också, så att, det är ju tacksamt. Glad att se att killarna börjar ta pucken till mål. Det har vi tjatat en hel del om. Det har varit lite för mycket runt och fint och gott sådär. Och kanske att man inte är nöjd på till när läget är där, men idag gör vi det. Roligt att då man gör 2 mål och kul att se de unga grabbarna, både Byxel och herregud. Vad heter han nu? Rosén. Det är inte lätt allting med alla namn. Nej, men det är bra. Frågor till Björn? Berg, vad händer med honom? Jag vet inte, han åkte till sjukhuset och skulle röntgas. Jag har ingen aning. Jag vet bara att han utgick. Han fick väl Folin över sig efter tacklingen. Om det är Folin. Jag vet inte. Någon förändringsspelare som efter tacklingen trillar över Agges ben. Okej, vi går till dig, Roger. Ja, det går inte att tappa 5% i den här ligan. Då ger man bort initiativet totalt. Och jag tycker vi är bort många fler procent jämfört med förra veckan. Och det är tråkigt, ett klart steg tillbaka för vårat lag och våran resa som vi är på. Den skarpa attityden som vi hade förra veckan finns inte här idag. Jag känner det nästan från första minut att det är Leksand som är skarpa och det är vi som är lite grann på hälarna från början redan. Och det syns i första perioden att vi är rätt så på i anfallszon. På offensiv planhalva, där händer det saker. Där vill vi vara, där det är roligt att vara, men på egen planhalva så är vi inte alls redo att ta jobbet för varandra och lita på varandra. Jag tror att vi är inne i en sån fas i laget där man testar lite grann sina tankemönster här, de nya spelarna. Att gäller det vi har kommit överens om varje kväll? Gäller det varje byte? Gäller det mot alla motståndare? Eller är det bara vid särskilda tillfällen? Och det är det vi behöver förstå, att vi behöver bli mer konsekventa, att verkligen jobba för varandra och spela med skärpa i försvarsspelet. För jag tycker vi släpper in åtminstone 2 mål i andra perioden där som vi inte ska släppa in. Som inte var närheten av att släppa mot varken Skellefteå eller Luleå. Nu är det vidöppet och vi släpper in Leksand på insidan. Jag gillar inte alls attityden hos oss idag. Det är ett steg tillbaka, tyvärr. Frågor? Ja, du märker det så tidigt. Vad försöker du göra? Vad kan du göra? Nej, men alltså vi pratar ju konkret om vad det är vi behöver göra ute på isen. Vilka kamper vi behöver vinna, vilka positioner vi behöver vara konsekventa i. Och tyvärr idag så blir ju effekten närmast brutal, att efter första periodpausen då vi är väldigt missnöjda så går vi ut och gör en sån här andra period igen, precis som mot Brynäs. Så det är väl någonting vi får titta på, där första periodpausen vi kan fånga spelarnas uppmärksamhet på ett bättre sätt och komma ut och vara skarpa. Vi nöjer oss där för idag. Tackar vi Björn och Roger.